Hon har satt syra hotet, men jag vet att hon kommer vara lika vacker för det som hon ser. Thank you darling, thank you. Du är så jävla duktig. Så här, Rodde förlovade sig nyss med den vackra. Stora tuttar hela kroppen, har hon ingenting att snacka. Så Rosa, hon kom här, hon trodde hon kunde blåsa hela matchen härifrån, men nej tack, det klarar jag mig ändå. Hon kröp upp till min säng, hon sa till mig, my baby, jag visste att detta inte är bara ett fucking game. Patrik smilade med leendet och han visste att han var inte problemet. Han ville jättegärna glida in, men han var tvungen att vara nervös och spela sin stil. Tack då. Christian, smal som han är ganska shh, men han är ajt för det, för han vet när han öppnar sin mun säger han inget fel. Wow. Martin badpojken glider runt med slimmad kropp och hela naken, om man kunde. Men det går ju inte. Simon stor som ett hus, jag är lite som ett grus. Jag vet att någon tjej kommer suga hans... kuk. Sonja, hon har huvudet på skarpen, hon sköt av manteln. Hon vet hon sågar av folket som ingen annan, som kommer tappa av ett slag av alla tanden. Du måste, vi måste göra en låt av det här. Nej. Jo, och in i studion. Jag menar allvar, om det inte, alltså någon måste signa med dig. Grejen är så, när man rappar, det handlar inte om att sätta varje rim. Det handlar inte om trollkarl, bla bla. Det handlar om att kunna sätta ett rim och sen kunna säga en lång rad och sen ett rim på det första ordet du sa. Detta är därför folk inte kallar mig som en virvelvind.